Tjänare, Stefan här. Välkommen till en film som handlar om renovering utav topplock och vad man bör tänka på. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Nu sätter vi igång. Ja, här har vi då topplocket sittandes på motorn. Och innan man påbörjar demonteringen så bör man fundera igenom vad är anledningen till att man har valt att renovera. Hur motorn beter sig och vilka defekter man upplever. Och den informationen, den har man användning av under hela renoveringsprocessen som följer. När du sedan sätter igång att demontera och har plockat ur spridare och tagit bort ventilkåpan, då är det väldigt lämpligt att man vrider runt motorn och kontrollerar stötstängernas rörelser. Så att man har full rörelse på allihop. För på så vis kan man se att man inte har en kamaxel där nockarna är nedsliten. Och när man har gjort det, då kan man plocka bort ventilbrygga och plocka bort skruvarna som håller topplocket. Och nu har jag redan gjort det. Så nu tar jag med den här toppen och så går vi till arbetsbänken. Med topplocket på sidan så är det dags att fördjupa sig i det. Men först av allt så bör man kontrollera topppackningen. För här kan du hitta en del svar. Det händer ju att topppackningen brister. Den kan brista ifrån kompressionsutrymmet ut i en vattenkanal till exempel. Vilket gör att du får tryck i kylaren. Den kan brista mellan vatten- och oljekanal. Vilket gör att de vätskorna blandar sig. Och du kan ha ett läckage utåt. Vilket gör att du får olja på utsida motorn. Och det finns även fler saker som kan hända. Och ser du att du har sot här utanför tätningsytan utan att topppackningen har brustit, då kan det vittna om en felaktig cylinderfoderhöjd. Och det är också någonting man bör kontrollera. Höjden på cylinderfoderna på motorblocket. Att de är korrekt. Man bör även kontrollera på kolvtopparna. Man kan ju se där i sotet om man har en spridare som läker, en spridarhylsa eller liknande. Och det kommer vi till längre fram i filmen. Det man bör göra nu när man har kommit så här långt, det är att man gör en riktigt stor rengöring utav topplocket. Och när det är gjort, då ska vi vända upp det. Och efter den noggranna storrengöringen så är det dags för en minst lika noggrann kontroll. Och det man då kan börja med, det är ju tätningsyta för topppackningen. Och då får man hålla utkik efter eventuella avvikelser i form av frätskador, porer, sprickor och liknande. Någonting man även bör kontrollera, det är ju planheten. Och anledningen till det är ju för att topppackningen behöver ju samma tryck överallt. Och då krävs det att topplocket är helt plant.
Har du ett topplock som har slagit sig lite eller på något annat vis har blivit deformerat, då får du problem med en motor som inte håller tätt. Och planheten, den kontrollerar man enkelt med hjälp av en stållinjal och bladmått. Och tänk då även på att man ska mäta på flera ställen och inte minst på diagonalen. Och hittar du nu eventuella avvikelser, då kan det bli på tal om en så kallad planslipning. Och oavsett om du ska planslipa eller inte, så är det verkligen att rekommendera att man mäter tjockleken på topplocket. Och här finns det rekommendationer. Och de rekommendationerna är ju till för att man inte ska slipa ner toppen för mycket. För då kan det bli problem med ventiler och andra saker. Så ta reda på vad som gäller för just din motor. Och mät tjockleken. För säkerhets skull. Nu har vi kommit så långt att det är dags att plocka ur ventiler. Men innan man plockar ur ventilerna så ska man märka upp dem. Så man får alla ventiler på rätt plats sen. Men jag tänkte faktiskt inte märka upp några ventiler här. För det här är ett riktigt skrottopplock. Det har jag bara nu för att visa. Så jag nöjer mig med att plocka ur en ventil. Och när jag har gjort det, då kör vi vidare. Så, här har vi då ventilen. Och efter demontering utav samtliga ventiler så väntar ju då rengöring utav topplock och ventiler där man tidigare inte kom åt. Efter rengöringen så gäller kontroll utav ventilsäten och ventilstyrningar. Och om vi börjar prata om ventilstyrningar så är ju det då där ventilskaftet löper i topplocket. Och med tiden kan man ju få ett visst slitage. Och vid ett måttligt slitage utav ventilstyrningarna så får du ju olja som följer med ner. Vilket resulterar i en motor som ryker. Vid ett kraftigt slitage så blir det att ventilen inte riktigt hamnar i rätt läge när den stänger. Den kan ju vandra lite. Vilket gör att ventilen även blir otät mot ventilsätet. Och har man riktig otur vid ett stort slitage, då kan det hända ibland att ventiltallriken går av. Och det vill man ju inte. Och för att kontrollera ventilsätena så finns det ett ganska enkelt sätt. Och det är att man vänder toppen upp och ner. Sätter i ventilerna på sin plats. Lyfter upp dem. Och så släpper man ner. Och då ska det vara en ren klang. Ett klingande ljud. Det finns även mått att ta reda på. Med rekommenderade spel. Hur mycket det kan röra sig. Och har man då ventilstyrningar som behöver bytas ut, då behöver man ta reda på om de behöver brotsas in efter montaget eller inte. Och där ska man vara lite försiktig med måtten. De minsta måtten på spelet bör man akta sig för. För att det kan medföra att ventilskaftet går lite för trögt. Vilket gör att ventilen inte riktigt hinner stänga.
så att du kan få brända ventiler. Och det gör större skada än nytta. Så man ska inte vara för snål där på glappet, på spelet. Och har man då ventiltätningar så ska man ju komma ihåg att montera dem när man sedan sätter ihop det här. Och sedan har vi då ventilsätena. Och vissa motorer har ju utbytbara säten. Väldigt behändigt. Men det är ju även så här att samma motortyp kan ha olika vinklar på ventilerna. Så där behöver man också ta reda på vilken vinkel som är på den motor man har. Så man får rätt ventiler. Alternativt säten. Både och. Och vid en inslipning utav ventilerna, om man tycker att det är tillräckligt bra, man ska bara slipa in dem. Då använder man ju för ändamålet avsedd pasta och så slipar man in ventilerna. Och då ser man ganska snabbt i slipranden om den täcker hela. Och gör den det, då ligger ju ventilen rakt. Och gör den inte det, då behöver det åtgärdas. Och vid inslipning utav ventiler så ska man inte slipa in dem för mycket. Utan det räcker att man har en fin rand runt hela som täcker tätningsytan. Då är det bra. Och är man osäker på någonting så kan man ju då vakuumsuga ventilerna för att se att de verkligen är tät. Och på tal om vakuumsugning så kan man ju även provtrycka topplock. Säg att du har en motor som har ett övertryck i kylsystemet. Och du hittar inget fel på topppackningen när du har plockat isär. Då kan man ju misstänka en spricka någonstans. Kanske i topplocket. Och då kan man provtrycka det för att göra säker på om det är fel på toppen eller inte. Och vid en eventuell provtryckning så bör topplocket vara genomvarmt. För att sprickor de kan ju komma fram i värmen ibland i och med att järn rör sig med värme och kyla. Så genomvarm topp vid provtryckning. Så. Och nu så är det ju då dags att montera ventilerna. Och ventilstyrningarna har vi ju kommit ihåg. Jajamän. Jag menade tätningarna. Jag ber om ursäkt. Och den tror jag ramlade ner här. Jag hörde någonting. Här ligger den. Nu ska man ju givetvis ta en ny. Men man monterar dem. Och ventilskaftet. Och när det kommer till fjädrar så finns det ju vissa motorer som har dubbla ventilfjädrar. Och vissa har enkla. Och fjädrarna finns det ju data att ta reda på. Alltså uppgifter på vilka mått de ska hålla. För de kan ju bli utmattade med tiden. De tappar spänsten. De här lever ju inget vidare liv. Ni vet, det är bra varmt i en motor och de här får ju jobba väldigt mycket. Så att man mäter och kollar så att spänsten är som den ska. Och har de inte rätt mått, då byter man ut dem. Nu är det dags att prata om spridarhylsor. Till att börja med så ska jag berätta att det inte är alla motorer som har spridarhylsor. Men för de som har så ser de ut ungefär så här. Det här är ju då en kopparhylsa som är monterad rakt i topplocket. Som i sin tur spridaren sitter i.
Och runt spridarhylsan så löper ju då kylarvätska. Så det här är ju då en form av vattenmantel. Och det förekommer ju läckage ibland. Man kan tro att det är en topppackning som har gått, en spricka. Men då är det spridarhylsan som inte håller tätt. Eller har spruckit eller liknande. Och det kan ju bli enormt med sot mellan spridaren och hylsan. Och om det är så att du misstänker att spridarhylsan har rört sig, eller att du ser det när du tar ur spridaren, då är det högst sannolikt att den inte håller tätt sen. Och för att ta ur en spridarhylsa så finns det demonteringsverktyg. Och det är inte alltid att det fungerar. Ibland får man ju ta ur dem med våld. Och när en spridarhylsa sedan ska monteras så är det väldigt viktigt med renheten. Många gånger blir det porer nere i sätet här och runt omkring. Och det kan man avhjälpa med någon form av lämpligt tätningsmedel vid montaget. Sedan får man heller inte glömma bort att det sitter en O-ring högt uppe här. Och den behöver verkligen bytas. För eller så kan du få ett externt läckage. Och när du har monterat den här så finns det monteringsverktyg också. För att trycka ut, det är som ett dorn. Trycka ut den här pipen så den tätar bra mot topplocket. Mycket viktigt. Så att du inte får upp kompression. Annars kan du få kompression upp i kylsystemet. Och när du sedan monterar dina spridare i motorn, oavsett om du har spridarhylsor eller inte, så bör spridarna dras med moment för att få rätt tryck ner. Och det gäller att det är rent och att man har olja in gängerna uppe här. Så. Nu ska vi prata om topppackning. Ja, när man har kommit så långt att det är dags att montera topppackningen, då är det noga även där att det blir rätt. Man kan börja med att jämföra den nya packningen man har köpt med den gamla. Så att man ser att det stämmer överens. Öppningar för kanaler och andra saker. Vissa packningar har ju hål för styrstift. Det kan finnas symboler att de ska ligga uppåt åt ett visst håll. Det händer att man får med en anvisning med packningen hur den ska ligga. Så det är mycket viktigt att man lägger den åt rätt håll och även om det är något annat som är lite speciellt. Att det blir rätt. När man har förvissat sig om det och lagt dit packningen på det välrengjorda motorblocket, då är det dags att lägga dit topplocket. Med topplocket på plats så är det dags att börja montera skruv. Och om ingenting annat anges så ska skruven oljas in före monteringen. När du sedan har skruvat i all skruv för hand, då är det dags att momentdra. Och då gäller det att man tar reda på vad som gäller för den motor man renoverar. Läser i en verkstadshandbok eller liknande. Och om du upplever det lite svampigt, att det inte riktigt svarar på vissa skruv eller allihop när du ska dra momentet, då är det risk för att de har sträckt sig.
och då behöver de bytas ut. Man kan mäta längden och jämföra dem. Men är du osäker så byt skruv. Och vad gäller injustering av ventiler så bör man även där kontrollera vad som gäller för den motor man håller på med. Och när man är färdig med det, då tycker jag man ska ta och montera en ny termostat i kylsystemet. Och sedan ska man fylla på med kylarvätska av god kvalitet. Gärna ett dött vatten med lite syre i för att eliminera frätskador. Och när du har gjort det och fyllt in ny olja och det är dags för uppstart, då bör man lyssna noga så man inte hör eventuella fel. Och som vi hoppas då att motorn går igång och att det låter bra, då behöver man hålla bra koll på nivån i kylaren. För att när termostaten öppnar, då försvinner ju luften och så går det ju dit mer kylvätska. Så att man är beredd och fyller efter. Och att man inte börjar använda motorn när den är full av luftfickor. Och sedan bör man ju kontrollera ännu en gång i litteraturen om det är på tal om efterdragning utav topplocket. Och när allt det är gjort så får vi hoppas att vi har en motor som håller i många år. Och jag önskar ju dig all lycka med den motor du håller på med. Och tack för att ni tittade på det här. Vi ses vidare i nästa film. Hej så länge!